Det här är en Index MS40 som vi köpte till en detalj som vi har tillverkat under många år. Men vi ville optimera den och hade då en idé om att kunna göra detta på ett effektivt sätt. Så idag så har vi specialanpassat en utrustning som är egentligen standard. Men kommit på idéer om hur vi kan hantera detaljerna så att vi får den optimerad på bästa sätt. Ska du göra något effektivare så behöver du ha en annan, liksom göra någon tankesnurra där, att våga pröva. Detaljen känner vi till, materialet känner vi till, maskinen är helt ny för oss. Men leverantörerna och maskinerna har vi ett gott samarbete sedan många år tillbaka.